Vad heter ni? Pansermensch. Vad är det för musikstil ni spelar? Det är som en blandning mellan Human League och ZZ Top. Vad är det som inspirerar er till att hålla på med musik? Ja, det är ren missundsamhet i stort sett. Ren idioti. Varför valde ni att ställa upp på livekarusellen? Nej, vi tyckte det lät bra. Spela. Karlstad. Kristinehamn. För att jävla oväsen. Vad är er framtidsplaner för musiken? Att sprida apati och ytterligare missundsamhet i samhället. Sprida ångest vill vi göra. Vad är det för låtar ni ska framföra idag? Första låten heter Pansermensch. Andra låten heter Al-Qaddafi och sista heter President. Kan ni se någonting kort om vad de handlar om? Nej. Väldigt kortfattat. Pansermensch handlar om oss själva och vårt stora ego. Qaddafi handlar om personen som hette Qaddafi. Han gjorde det tills ganska nyligen då han vart avrättad. Och President handlar om... Ja, det får ni gissa själva. Det vill vi helst inte kommentera. Är ni taggade? Absolut.